Hej allihopa, hoppas ni har vaknat med ett leende på läpparna idag. Lisa och jag, vi är redo för att bjuda på nya spännande recept. Jajamensan, vi är mitt inne i Halloween-frossa. I USA firas det för fullt. Och vi tänker faktiskt bjuda på lite Halloween-mat nu. Vi kommer bjuda på en grym rotfruktsgratäng idag som passar perfekt på en Halloween-buffé. Kanske tillsammans med en lite saltimbocca-inspirerad fläskfilé. I rotfruktsgratängen så har vi potatis, vi har lite rotselleri, vi har morot bland annat. Och tänk på att skära det riktigt, riktigt tunt så att den går färdigt ganska snabbt. En vasskniv går superbra, men mandolin är inte så dumt heller. Sen ska vi smaksätta den, bland annat med bacon. Eller hur, Tommy? Vi ska skära ner bacon i små, små nubb, som man säger. Alltså fina, fina små strimlor som vi ska steka krispiga. Hälften kommer gå till själva gratängen och sen kommer hälften ligga på vår fläskfilé som vi ska steka tillsammans med salvia. Och den här salvian, den ska vi försöka få så krispig som möjligt, så ska det ligga på. Då blir det lite saltimbocca-inspirerad fläskfilé. Mm. Och saltimbocca, det är en klassisk italiensk rätt som man gör egentligen på kalvschnitzel eller kalvinnalår som man bankar ut. Och sen så har man en bit salvia och sen så lindar man in det i parmaskinka. Mjölar dem och så steker man det och så bräserar man dem färdigt i vitt vin eller kanske ibland till och med lite marsala-vin. Så får man en härlig sås. En klassisk italiensk rätt. Fruktansvärt gott, eller hur? Nu ska vi börja bygga gratängen helt enkelt. Alla grönsaker, morot, potatis och rotselleri är färdigökad samt vitlök. Så då kommer vi bara varva det i en ugnsform tillsammans med lite av det här baconet. Ricotta mellan lagerna, lite salt och sen på toppen så häller vi lite grädde och slutligen ett lager med riven parmesanost. Mm. Mums, säger jag på det. Supergott. Tar vi och strör ut lite ricotta över baconet, på med lite salt och så varvar vi vidare. Och ricotta, det är en italiensk färskost som är himla härligt krämig och bidrar med liksom lite saftighet och krämighet till den här goda gratängen. Där, nu har vi byggt och trixat en liten stund, men det är så värt det. För den här gratängen, gott folk, den kommer bli en riktig stänkare. Nu har jag toppat med lite parmesan och nu ska jag in i ugnen på 175 grader. Och jag ska fortsätta med att plocka salviabladen så vi ska steka krispiga rikligt med olja och smör. Nästan så vi friterar dem. Men just den här smörsmaken tillsammans med salven är otroligt viktig. Så ta inte bara matolja utan ta även lite smör som blir så härligt brynt. Och sen se till att salviabladen verkligen blir krispiga, för det är det som är hela grejen. De ska bli som chips. Sen ska vi bara putsa fläskfilén och skära i små medaljonger och steka på dem. Nu börjar det likna någonting. Gratängen är färdig, jag har precis kommit ut i ugnen, doftar fantastiskt. Och den här fläskfilén är helt underbar tillsammans med baconet och den friterade krispiga salvian som är en härlig höstsmak. Det är verkligen pricken över i-et. Tänk på att låta gratängen stå ungefär en halvtimme innan du serverar den så den får sätta sig lite. Och imorgon, gott folk, då är vi tillbaka i mitt kök, fortsätter på Halloween-temat. Då blir det nämligen deviled eggs. Vi ses då. Hej, hej.